Här har vi en glad man, Mats Fransén, som är ordförande i klubben. Hej! Hej på er! Vi tycker det är jättekul att ni är här och filmar vårt event faktiskt. För det är ju faktiskt första gången vi håller Båstad Horse Show. Ja. Och vår tanke är att vi börjar nu med 2,5 dagar. Och efter det ska vi utvärdera. För vårt mål är egentligen att hålla i 4 dagar. Så att det är spännande att höra både vad våra ryttare tycker. Och vi tycker det är en kul grej vi har gjort, att vi blandar både hoppning och dressyr. Och det har varit positivt från de som varit här. Ja. Så att det är blir det nästa år, tror du, eller? Nästa år, absolut. I år startade vi igång kanske lite för sent på ett vis. Men nu har vi liksom ett helt år på oss att få igång nästa tävling. Nu ligger du lite grann här med Falsterbo och sådär. Och hur... Ja, tidsmässigt nästa år, det har vi inte riktigt bestämt. Nej. Vi ligger ju egentligen... Det är många som tävlar om de här tävlingarna. Och ja. Som ny tävlingsplats är det ofta svårt. Så vi måste ha lite annat att locka med. Vi tycker Båstad som kommun och ställe ger lite extra. Och framförallt de här dagarna, det har verkligen visat sig från sin bästa sida, kan man säga. Absolut. Du, då önskar vi lycka till. Vi tackar så mycket. Och tack för att vi har fått komma hit. Och vi ser fram emot att träffa er nästa år också. Tack så mycket. Tack själv.